Idag så ska brorsan försöka köpa en ny video. Hon måste få mäta ut hur lång den gamla byrån är. Hennes son vill inte hjälpa till, men fast den måste för att hon ska lyckas. Och dit, det var... Mamma! Skulle jag hjälpa dig? Ge mig den då, jag kan... Så håller du in på andra sidan, okej? Okej. Okej, morsan. Hur långt är det? Det är 173. Det är 173. Okej. Det är 173. 173. Okej, mamma. Det är 1,73. Jag ska bara fixa den här grejen. Jag måste göra så att den är stilla när du släpper så att du kan se. Okej, det funkade inte. Morsan, nu får du hålla på andra sidan. Dra ut den. Okej, bra. Det räcker. Det räcker, morsan. Det räcker. Okej. Fick du? Gör det ont, morsan?